Mina frågor. Okej. Men du, okej. Kan du nämna en ledare som du ser upp till? Ja, jag tycker om många ledare. Jag tycker om kakburken. Det är min ledare. Nej, men kakburken är ingen ledare. Jo då. Nej. Kakburken leder mig någonstans. Den leder in mig i skåpet och så äter jag. Och helt plötsligt känner jag, när jag äter så är jag alldeles torr i munnen. Och så. Men det verkar inte som du förstår vad jag menar. Jag pratar med person, alltså en ledartyp. Som du tycker. Ja. Jag får inte vad du säger, för du pratar bara. Tycker jag pratar konstigt eller? Men jag har bara en ledare och det är Bubben. Är det Bubben? Ja. Vad gör Bubben som är så bra ledare då? Ja, han hittar på saker och så följer jag efter honom och så blir livet som det blir. Ja, okej. Okay. Tack så jättemycket! Ja, jag är bra!